har man sett på attan. Det flyter i presten. Halleluja, kom til meg. Er det ikke likt, pastoren? Kom til meg. Nei? Kom til meg. Ja. Rakt bakifrån. Halleluja, halleluja. Herre, håll i deg! Halleluja. Åh, herre. Halleluja. Oi! Nu höll det på att gå illa. Pastorn är för djup. Nej, nu måste jag hem och äta. Hjärtligt välkommen. Ja, nu har han haft tankarna på annat håll igen, han pastorn.